Ja, Jakob Ankersen, 1-1 mot Djurgården. Om vi börjar med gräset, hur var det att spela match på gräs igen? Det var fantastiskt. Men samtidigt så är det så där att man måste hitta känslan. Första match i lång tid på vanlig gräs, det är tufft. Och det ser du liksom de sista 20 minuter, att vi börjar liksom sluta springa och så där. Så de första 70 var väl godkänt. 1-1 mot Djurgården, vad säger du om matchen? Ja, det var väl en träningsmatch som vanligt. Alltså, vi har några läger i första halvlek som vi måste kanske göra mål på. Det var bra att komma på gräs. Det var liksom det som var det bästa vid den matchen. Och liksom hitta den känslan för seriepremiären. Det är du som gör 1-0 målet. Berätta om målet. Ja, men bra sist för Sören. Det var en sån där jag missade i kuppen. Så det var bra liksom att få en liten revanche där. Så det var bara att sätta bredsiden på. Bra jobbat, Jakob. Tack så mycket.